tänk att den här lilla, lilla, lilla ärtan kan både få prinsessor och sova väldigt dåligt. Och att den dessutom kan bli 2 meter lång och fylld med väldoftande blommor. Luktärtor, alltså... Det är svårslaget. Det är svårslaget, är det. Och nu står vi ju här i en väl... Alltså, det doftar ju parfym nästan. Ja, det går inte att få det bättre än vad vi har det just nu. Det... Natyrus odoratus. Ja. Är väldoftande blomma. Bra namn. Bra namn. Ja. Och det är också så här... Hittar man en växt som på latin har just odoratus i namnet, så är ju det en litet signal på att det här är någonting som har en väldoft. Det låter lite som deodorant, så att man kanske kan komma ihåg det så. Ja, det kan vi faktiskt göra. Men det är också så här att de doftar. Det handlar ju om att de ska locka till sig. Vilka då? Ja, men det är väl massa små härliga djur som vill hitta till dem och ha trevligt. Ja, pollinatörer. Ja. Ja. Och då finns det ju ibland också vissa jättestora blommor, som till exempel hibiskusen. Mm. Den doftar ju inte så mycket, men den är så stor. Så att den attraherar liksom pollinatörer bara av sin storlek. Ah, och de här små... Ja. Mm. Och sen så finns det ju de där som doftar extremt starkt. Alltså nästan så att man känner så här, jag blir yr i huvudet. Det kan vara blommor som ska locka till sig, till exempel skalbaggar, som inte ser någonting. Ah. Visst är det spännande med doftande växter? Ja, det där är jättespännande. Ja. Men du har berättat för mig, Linda, att det finns två grupper av luktärtor. Ja. Vad är det som skiljer dem? Berätta mer om dem. Jo, nu, om du håller upp de här så ser vi att det är väldigt långa skaft, va? Ja. På det här. Då finns det en grupp som heter spencerhybrider. Och spencerhybrider, de kännetecknas av, alltså det är en lite mer modernare sorter. Alltså då pratar vi modernt i början på 1900-talet. Ja, men det är ju jättemodernt. Ja, men om man får tag i en spencerhybrid, då vet man att det är långa skälkar, och sånt här gillar ju du, för du är florist, så du vill ju liksom skapa buketter. Ja, men jag buketter. Vill kunna binda fina stora buketter. Ja. Däremot så liksom försvinner också en viss del av doften. Alltså, ja, det doftar inte lika orolig. Ja, men då hämtar jag hem det igen genom att säga att de får ju stora, vackra blommor. Nu leder de igen. Ja, nu leder de igen. Ganska många blommor. Men de doftar inte så här i väldigt intensivt. Nej. Som till exempel de äldre sorterna som heter grandiflora. För grandiflora är ju alltså äldre sorter som får kortare skälkar. Men de har en mindre blommor. Men där har vi doften. Där. Ja. Och jag tycker inte det gör något. En bukett med små, korta skälkar är ju helt fantastiskt. Ja, den här kvisten är ju helt enorm. Ja, helt. Ja, den är ju... men alltså, och de är ju nästan som stammar nästan i skälkarna. Ja. Riktigt. Nej, men det är så häftigt att de kan få den här längden och så mycket blommor av en sån liten, liten, liten ärta på en säsong. Ja. Det är ju en sak som är väldigt viktigt när man odlar luktärtor, och det är ju att man plockar mycket hela tiden. Så det är ju floristernas blomma eller trädgårdsnördens blomma. För att ju mer man plockar, desto mer blommor får man. Ja, och det är så sant. Däremot så kan man, om man har hittat en sort som man verkligen så här, tycker om, som jag har till exempel en Royal White här till exempel. Men har man hittat en, då ska man låta några av de här första blommorna som är på säsongen gå upp i frö. Och det är de fröerna som man ska spara. Ja. Det sägs att finns det mer grobarhet i än de där som kanske är slutet av säsongen. Ah, så man ska spara tidigt lite. Mm. Ja. Och när man nu ska börja så luktärtor, brukar du så luktärtor? Jag så luktärtor, och jag tror vecka 12-13 där någonstans satte jag mina, så det är ju ett tag sedan nu. Mm. Så jag tänker att det är en del här som fick luktärtsug, som känner att shit, jag hann inte i år heller, men kom igen nästa år. Eller så får ni vara med en väldigt sen blomning kanske. Men ni måste skriva in i almanackan, tror jag. Sen vet jag ju att många trädgårdsbutiker, de har ju det här också liksom drivit upp, och det finns till försäljning, så att det finns att få tag på plantor, men även om man inte själv har odlat. Ja. Men när man odlar, då brukar man ju oftast göra så att man... De här fröerna, de ska sås
varmt och gro varmt, alltså inomhus. Men sen när de börjar titta upp, då är det jättebra att ställa ut dem. Har man som, jag vet inte, har du växthus? Jag har inte växthus, men jag har haft mina ute nu och de har ju, det har varit någon minusgrad några nätter och de klarar sig jättebra. De klarar lite grann, det gör de. Ja, alltså så här är det. Luktärterna, de kommer ju från Sicilien ursprungligen. Och där kan det ju gå ner ända ner till -9 grader. Så att de är alltså kyltåliga är de. Ja, men du behöver inte vara så orolig, för ibland tänker jag så här, nu kanske jag ska täcka över, men de klarar sig. Jag har lite plastpåsar de står i, så de får lite skydd på sidan av det, tänker jag också. Just det, den är bra också. Ja. Men annars så då får man så att, alltså lite styrmodlighet. Mm. Och får man då att man sätter ut dem kallt, då får man också väldigt kompakta plantor. Titta på de här, och så jämför vi dem med, ja, hittar vi en. Ja, här precis, har vi någon. Där har vi någon riktigt gänglig. Den har till och med hittat en kompis. Ja, de här två sådde jag samtidigt. Den där har jag förodlat inomhus i värme. Den här har fått växa på sig ute i växthuset kallt. Se vilken skillnad det är på dem. Ja, men det känns lite som man tror mer på den där sommarskörden. Mm, lite mer återhållsam. Så när de väl har börjat gro, ställ dem kallt, så får ni liksom knubbiga och robusta luktärter. Ja. Gödsla. Mycket. Mycket gödsel. Alltså, jag går på med hönsgödsel och det går jag på med en gång i månaden, naturgödsel. Det är ju bra att deodorantdoften kommer där uppe sen när man har gödseln där nere. Ja. Så sant. Och växtstöd behövs också. Det luktar, det behöver ju verkligen någonting att klättra upp för. Och det är ju för att om de inte kommer upp i ljuset, då blir ju inte blommorna heller. Så de behöver verkligen komma upp. Jag har grenar som mina klättrar på. Jag tycker de gillar det. Alltså grenar, alltså jag tänker på björkris är jättebra om man nu har liksom stora tomter och man rensar så här på våren. Sparar det där slyt eller de här kristarna och så återanvänd det som just växtstöd. Jättebra. Jag tror att jag ska ta mina luktärtor och sen så ska vi nog ta och börja och plantera ut dem. Fantastiskt. Mm. Ja, jag ser fram emot skörden av luktärter denna sommar. Den ska bli fantastisk. Mm. Ja, vi kan väl dofta på dem, va? Gör vi. Ja, en luktärt i Varmads trädgård. Exakt. Ja. Lycka till med era odlingar, eller i alla fall ut och njuta av andras odlade luktärter.